Välkomna allihopa till en ny episod av The Manager Race. Idag ska vi precis som förra veckan öppna dessa pack som vi har framför oss här. Vi får Van Persie och Ramiz. Två Jumbo Premium pack. Kan vi få en walkout så hade jag varit jätteglad, för jag har aldrig fått en. Vad får vi? Vi får en goalkeeper från, oh my days, vem är du? Alltså vad är det här för pack, helt seriöst? Snälla, snälla, please, please, jag ska inte kolla. Jag kollar. Och det blir Vasquez 82 rated. Ja, det var tråkiga packs, men nu ska vi till ert lag som vi har här framför oss. I den förra videon så blev den högst ratade eller likade kommentaren den här. Och ni vill alltså ha Martial tillbaka, men ni har inte råd. Ni har ungefär 23 000 coins och han är värd ungefär 30 000. Jag kommer alltså då ta den näst högst likade kommentaren som är den här. Och det är alltså Lånehazard. Så idag kör vi med Lånehazard på ert lag. I den här episoden kommer mitt lag att få spela två matcher, eftersom ni spelade två matcher i den förra episoden. Och jag gjorde en ändring. Jag bytte Felipe Anderson till den här brasilianaren här, Joazinho, som är typ en billig Douglas Costa. Han har riktigt bra stats. Och ja, det viktigaste är att han är vänsterfotad. Det var det jag ville ha honom för. All right, let's do this. Vår första motståndare spelar 4-1-2-1-2 med ett bra... Oj, han har De Gea i mål också. Alltså det är Jonas på vänstern! Oh, vilken kanon han får till! Och Krychowiak som försöker lägga det till Jonas. Jonas ser Firmino som skjuter! Och det är Svet och stolpe in och så här! Du får göra Jonas målgesten! Oj, oj, oj! Vilket lag det är vi har! Vad gör han? Jonas! Jonas, vad gör du bror? Du ska ju vara helt OP. Jag gör reklam för dig. Mycket bra Firmino, go, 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 go Firmino. Vi chippar över målvakten och det är 2-0. Och vi ska göra Jonas målgesten. Ahe, då gör vi så. Vi har Lukas. Och så gör vi en rollover. Och så gör vi ett fint mål. Ahe, Lukas vill inte. Mycket fint, mycket fint. Joazinho, trippeltapp, trippeltapp. Och det är Jonas! Åh nej, jag måste göra hans målgest. Kom igen Jonas. Oj, oj, oj Jonas, du är så grym. Joazinho redan med en assist. Och vi får en rage quit också. Ser ni, det är därför jag vill ha Joazinho på vänsterkanten. För han är vänsterfota och jag kan göra de där inläggen. Alltså, det är synd om killen. Fjärde raka vinsten. Och vi är uppe i 12 poäng. Jag ser väldigt fram emot det. Det är dags för Hazard och även ert lag att spela, så nu kör vi! All right, då ska vi se vem det är ni möter. Ni spelar mot ett BPL-lag också. Vem är den där anfallaren? Oh, jag har ingen aning. En sak till. Alltså, vinner ni den här matchen så kommer vi alltså vinna division 8. Eftersom ni startade på division 8 så kommer ni alltså bli mästare i division 8. Oh, nej, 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 nej! Och nu, precis när jag säger det så håller vi på nästan att släppa in lite Eden-magi. Och här har vi lite Mares-magi kanske. På vänster, Dojan! Oh, det är synd där. Nej, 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 målkott. Åh, det är bra, Battland. Uff, alltså, vad är det här? Upp där, Rashford! Come on, Rashford! Du brukar ju sätta dem. Vi måste sätta våra lägen. Kom igen då, Kane. Kane, Rashford! Steve Madden! Just det, Hazard! Det är Hazard, det är så gött, Hazard. Så viktigt för Eden Hazard. Och för ert lag. Det kan till och med leda er till titel. Er första titel mot mig. Ja, det känns, jag måste säga, det känns fortfarande lite tomt när vi försvarar. Jag gillar inte att det är en CDM. Kolla Kanté själv här, det är det som är så jobbigt. Om han bara vänder upp där så är det helt fri andra sidan. Men nu hade vi tur. Och Kanté är förbi. Kanté är förbi och kan sätta Rashford helt fri. Och det gör han. Och det gör han. Och Rashford skjuter i stolpe och det går in. Yes. Flytta på er, jag ska krama Hazard. Flytta på er. Aj, flytta. Jag ska krama Hazard. Yes. Vi kör en sån denna gången. Och det är Eden. Oh, vilken tur han har. Vem har vi här? Hutt. Hutt. Med skott. Nej, stoppa. Åh, oh, så viktigt. Så viktigt. Uff, vem var det där? Han var snabb. Defoe. De kan passa Eden. Och det gör han. Eden till Rashford. Hittar vi Rashford? Det gör vi! Rashford som krigar till sig. Men vi får inget rent träff. Får inte en rent träff. Alltså den här Eden. Den här Eden.
Den här Eden alltså. Du ska få tillbaka den Eden. Eden Hazard! Det är så grym! Han är så grym. Jag önskar jag hade coins för att köpa Hazard. Vilken skruv. Det är perfekt. Vad ska målvakten göra? Och jag börjar in. Bejer in. Och så lägger vi den där. Och så bombar vi! Delali! Grattis! Mina subs, jag kommer från och med nu visa spelarbetygen efter varje match som ert lag spelar med, så att ni kan döma om någon spelar dåligt eller så här. Grattis igen mina subscribers. Ni vinner divisions 8-titeln och det gör att ni alltså en titel och jag har alltså två som jag har vunnit i division 10 och 9. Sista matchen för episoden och det blir alltså med mitt lag. Då ska vi se vem det är vi möter i den sista episoden. Det blir ännu ett BPL-lag och han har Paille där. Wow. Det är Jonas här. Jag ska skotta direkt. Åh, fan, där är det. Vilken räddning av Bravo. Jonas! Åh, vad nära det är. Aj, aj, aj. Finns ingen... Ah, nej! Nej! Ja, Diego Alves! Jag vet inte hur du gör det där, men du är fantastisk. Tack och lov. Bollen lever. Jonas, vänder om. Skjut, Jonas! Asså, den här Bravo. Den här är bra. Det där... Den bollen är ju helt sjuk i huvudet. Men hur missar du den, Jonas? Jonas på skott. Vad är det för dålig match Jonas gör? Alltså, det där, om inte det där är rött så är det något fel på den här matchen. Visa det, domaren. Visa det. Wow, det var väldigt nära boll, domaren. Ge honom gult för det. Domman, alltså han här är ett helt monster. Jonas! Ja, Jonas! Gör den nu, gör den! Så ska det se ut, Jonas! Så ska det se ut! Åh, så gött att han ska kolla på varenda replay, för han här har varit så jobbig. Bra, Jorginho! Mycket bra gjort! Mycket bra gjort! Ja, lägg in den! Det är så gött för Ronaldinho! Yes! Rött kort idag, dumman. Alltså jag tror inte han har röda kort på sig. Det är det, alltså han kan inte hjälpa det. Aja, Fernandinho. Solo run. Aha, jag blev fälld igen. Gult kort. Varför skäller du? Varför skäller du den sämsta domaren jag har sett? Vad som händer? Fälls han igen? Dela ut. Alltså, han vet inte hur man delar ut röda kort. Mycket bra gjort, Jonas. Han offrade sig. Alltså, den här killen har fått kortslutning. Om domaren kan dela ut ett rött kort någon gång. Han kan inte dela ut röda kort. Han vet inte hur man delar ut röda kort. Firmino! Där går det äntligen slut. Tack och lov att vi vann. Jorginho kommer ifrån som matchens ledare. Han har alltså två assist från denna matchen. Så jag tycker för er som kör med Felipe Anderson, jag tycker ni borde byta och kör med Jorginho. För han är fantastisk. Han är sjukt bra. I och med den här vinsten så betyder det att vi har kammat hem våra första 3 poäng i division 7. Då har vi alltså ert lag framför oss här. Ta en god titt på det. Kommentera något om ni vill att vi ska ändra något på ert lag. Kom ihåg också att vi har dessa lådespelare om det är så att ni vill byta dem. Jag kommer ta och visa vad jag har redan i klubben från Premier League. Ni får ta och pausa för jag kommer bara växla så här lite. Jag kommer inte gå igenom varenda en. Jag kommer ge lite tid så kan ni pausa och se om det är så att ni vill byta till någon av dessa spelare. Här bak har vi också några untradables om det är så att ni vill ha dessa. Jag hoppas ni tyckte om dagens episod. Om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like. Det hjälper mig jättemycket och jag uppskattar det jättemycket. Är det så att ni vill se den förra episoden av The Manager Race, är det bra, gå upp här någonstans och klicka på det utropstecknet så tar det er till den förra episoden. Då hoppas jag att ni får en trevlig dag och så ses vi i nästa video. Ja, det är gött allihopa.